Hej och välkommen tillbaka Det här är Nick Agriem Jag ska gå igenom faktorisering med konjugatregeln Om du vill hänga med så finns det i sidan 59, matematik M2 vid boken då Okej okay. Konjugatregeln Vi börjar med den Den kommer du ihåg hoppas jag Så till exempel vi har a och a-b och sen a plus b Eller lika A upphöjt till 2 minus B upphöjt till 2. Den där är konjugatregeln. Det här är faktorer. Det här är produkt. Så faktorer, produkt. Förut, det gjorde vi är att vi har faktorer och sen tar vi produkten. Men nu den vi gör vi tvärtom omvänd konjugatregeln som vi ska tänka. Okay. Så kom ihåg det. Då har vi några exempel här. Så här har vi vi har vår eh, a upphöjt till 2, och det här är ju b upphöjt till 2. Man kan skriva så här: x upphöjt till 2 subtraherar med 5 upphöjt till 2. Så om man, om man vet att det är eh, skillnaden mellan två kvadrater, då är det konjugatregen som gäller. Så har vi x subtraherar med 5, x är därmed 5. Eller tvärtom. Då kan du skriva så här x plus 5 eller x minus 5. multiplicerar med x minus 5. Okej, okay? så här är det om vi skriver om den, det är 3 upphöjt till 2. jag med a upphöjt till 2. Så det är eh, skillnaden av två kvadrater. Då är det, det här är vårt a upphöjt till 2. Det här är vårt b upphöjt till 2. Som jag skulle klicka med här nu då. Jag ska det gav inte för mycket plats där. Så har jag 3 sub 3 med a. Eller a med a. Sen 3 sub 3 med a. Vi fortsätter. Så här har vi. Om jag skulle skriva om dem som, som kvadrater. Då, så har vi 5 upphöjt till 2. x upphöjt till 2. Sub 3 med i upphöjt till 2. Så den här hela. Eller kan vi skriva så här. 5x. Eh, parentes i kvadrat minus i upphöjt till två. Så nu är det hela den här är vår a upphöjt till två och den här är b upphöjt till två. Så. Eh, Konjugatregeln säger så här 5x addera med i, och sen 5x subtraherar med i. Eller tvärtom, det spelar ingen roll vad som kommer först. Och sen tittar vi här. Det är ju plus emellan. Allting som vi har gjort hittills är ju eh, subtraktion emellan eller minus emellan. Så om du ser plus emellan, du kan inte göra mycket åt det. Då kan du inte eh, faktorisera. Det är ingenting du kan göra. Okej, okay. så nästa. Det är den här, om jag skulle skriva den här som, som kvadrat så 0,3 upphöjt till 2. Subtra med x upphöjt till 2. Så har jag 3. 0,3 menar jag, inte 3. 0,3 Subterrerar med x och sen 0,3 adderar med x. Det måste vara konjugata, en av dem är minus, en av dem är plus. Och den här då? Mm. Det är lite annorlunda. Eh, där är uppskjut till 2, sen vi har x där, vi har y där. Vi ska titta om vi kan göra någonting åt det. Till exempel den här då. Om jag säger 4x2 till 2, multiplicerar med x så tar jag med 9 till 2 så ser jag att jag har gemensam faktor. Så xet går ut inom parentes har vi den som är kvar 4x2 tar jag med 9i2. Så ser jag att det är eh, 2x 2 upphöjt till 2, x upphöjt till 2 minus 3 upphöjt till 2, e upphöjt till 2. Alltså uh, skillnaden av två kvadrater. Så so det är konjugatregeln som gäller, den alltså. Så so har vi 2x, subtra so 3 e och sen 2x adderat med 3 i Och om du känner dig redo nu så går du till sidan uh, 6, uh, 59 och 60 och gör de uppgifterna 1242 till 1251. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.